very good match, yes. Okej, nu kör vi. Det här är en av världens bästa spelare som LFN mot en världens mindre bäst. Ganska bra spelare som heter Humpe. Alltså man, men just nu i Sverige så är han ju väldigt bra, men alltså man jämför med typ globalt så är han ju ganska bra. Och det är även det känns inte som att LFN kommer att släppa någon av de här edge guardsen. Nej. Eller någon punishes för den delen här. Ja, men som ni kan se så okej. Choking. Okej. Nej. Oh, vilken grej. En läsning. Du släppte själv den för tidigt. Ja, lite för tidigt. Han trodde att han kunde komma undan och hoppa typ eller något. Men sen så bara kom Falk och bara amma gangster. Han slog honom med trucken. Jag har Facebook, Fox. Hör inte du. Han har Facebook på fötter. Åh! Vad gör han? Han har så här. Nej! Nej! Åh, vilken... Han hade Leffen ur banan och nedanför honom. Han kunde ju... Ja. Ja, han kunde göra något i alla fall. Det är för sent att tänka på det nu, Humpe. Du måste ta honom nu. This is the moment of my mother. I love nice. Tack. Bakåt är. Oh, han gör en bakåt där också. Bakåt luft heter det. Bakåt luft, just det. Oj, vad gör han? Bara laser mitt framför dig. Japp, down till dödar. Nerlutningen dödar. Down till dödar. Den är typ konstigt stark tycker jag. Ja, den är ju starkare än Fox nerlutning i alla fall. Okay. Och Leffen går för sin klassiska Leffen-combo. Leffen punish. Ja. Let's go. Humpe insåg att han inte kunde nå där, så var därför han... Jag tror han kommer vilja gå tillbaka till Battlefield. Eller Pokémon... nej. Leffen leder. Det blir Pokémon Stadium. Leffen leder 1-0. Vi får se om Humpe kan ta honom på den här banan istället. Vänner. Vi har ingen aning om vad som händer nu. Nej, vi fixar bara scores. Okej. Ingen aning. Okej. Okay. Vi har en smash out of shield. En uppslag kallar man det för. Han visste att han skulle gå till kanten och bara snodde den där kanten. Som ungefär som att som när jag snodde piroger. Ja. Vi tar piroger så jag tog en igår. Tror jag. Precis innan jag skulle sticka till farsan. Ah, nice. Vad var det för piroger? Nej, det var en sån där klassiker. Jag har inte testat så många. Oftast när jag försöker snå piroger så blir jag träffad av en forward smash. Oj. Det är såhär, jag ska in och såhär, snå en pirog och sen så... Okej. Okay. Leffen är ganska skadad. Leffen kör ganska mycket... Vad heter det? Vadå? Lite långsamt spel, försöker... Lite osäkert? Ja, lite osäkert. De försöker testa varandra lite. Ja. Så vi försöker öppna upp varandra. Men det verkar... Men nu är Leffen ut för banan, tar sig tillbaka. Ja, det gör jag. Oj, det var farligt när en shiny har tid där. Att spela mycket mer långsammare eftersom han leder. Kan låta Humpe komma till honom. Och han försöker gå för en lysande gimp. Han skrämde honom med shinen så att Falco var för långt bort. Det låter för fullt på svenska. Lysgimp låter finare. Han försöker skjuta honom med lite laser. Oj. Funkar. Och en upsmash. Ja, det blev en four-stock. Den klassiska FN-kombo. Kan det här vara den legendary four-stock? He's choking! Humpe blev en Humpty Dumpty och dog. Ja. Men det är lugnt. För jag har ett game kvar. Och här så är chansen för Humpe att... Nej, Humpe vinner det här. Säger vi. Han vinner det i mitt hjärta. Ser du? Nu kommer det. Falco är Falco nu. Okej, vi har en bra start från Humpe här. Han leder med... Oj. Men det blir ganska surt så fort Falco är offstage.
båda kolliderar med varandra. Ja. Ska vi se, vad gör Humpe där? Oj, han... Intressant. Intressant get up. Intressant tournament winner. Ja. Nice tech. Oj, fan. Nej, men snygg nu... teknik, deras bläsning. Läffen med för snabba reaktioner. Ja. Jag vet att du ska stå där och så bara... Hot smash. Åh, han fick nästan in en hel luft där. Humpe behöver inte många attacker till för att ta ett stopp. Oh, double shine, nice. Åh, en backer. Det där kan... Ja, det där är inte riktigt. Fox har miljoner options off stage för att komma tillbaka. Men det har de verkligen. Det är så här. Det blir nästan att man har för många så att man vet inte vad man ska välja. Så bara dör man för att man bara, åh, jag har för många options. Ja, där fick han honom till slut. Instant noodle. Det var typ, jag vet inte, såhär, Willys köper 5 för 2 kronor. Men Leffen tar snabbt ett stock från Humpe här. Yeah. Han är verkligen livsfarlig. Man kan man tittar igenom alla matcher. Är farlig för sitt eget liv eller för Leffen? Eller för Elva. Han är farlig för mitt hjärta i alla fall. Ja, kanske han är. Intressant. Ledge hop fair. Blev punished direkt och dog. Ser väldigt många techflops här. Double shine. Upp. Oh. Up smash. Out of shield. Oh, shine back air. Fox. Han kommer tillbaka. Han hinner ta sig tillbaka där tror jag, men han är fortfarande så skadad så det kommer inte räcka. Det där räcker för att Leffe vinner. Och,